en lek som vi skulle haft ikväll. Och nu tävlingen här, som den här tävlingen, men de skulle vi haft ikväll. Så man bara sabbar för man. Men nu är det så här tur, förstår ni, att i Gnosjö har vi en specialist på lekar. Och det är Putte här, Lars-Erik. Välkommen fram. Putte, förstår ni? Han är filosofiedoktor i lekar och games. Han har till och med skrivit en bok som heter Den här leken har jag redan glömt. Den var väldigt rolig. Den var väldigt rolig lek. Och du Lars-Erik, nu har du lovat att bidra lite med din kunskap om lek. Och det här är inte någon lek nu. Nu är det vetenskap alltså. Nu är det alltså någonting som ni ska ta till djupt i hjärtat och inse att det här är kultur. Det är väldigt roligt att ha det här, Putte. Ja, det var väldigt roligt. Det var väldigt många barn här idag. Och ni har sommarlov nu, förstår jag. Ja, då blir det väldigt många tillfällen att leka väldigt roliga lekar. För på sommarloven regnar det ju varenda dag. Ja, utom när man är på läger. Men jag har en väldigt rolig lek som heter Gömma nyckeln. Och den går till så att den är 10 personer i ett rum. Och så får en gå ut. Och så gömmer man nyckeln så han inte kommer in igen. Det är en väldigt rolig lek. En annan väldigt rolig lek är Hela havet stormar. Och den går till så att den är 10 personer i ett rum. Och så sätter man 11 stolar i en ring på golvet. Och så spelar man musik. Och sen när musiken slutar ska alla sätta sig på varsin stol. Och den stol som det då inte sitter någon på, den får inte vara med längre. Det är en väldigt rolig lek. En annan väldigt rolig lek är Levande charader. Och den går till så att den är 10 personer i ett rum. Och så går 9 personer ut. Och så ska den som är kvar försöka gissa vad de andra 9 gör där ute. Det är också en väldigt rolig lek. En annan väldigt rolig lek är Björnen sover. Och den går till så att den är 10 personer i ett rum. Och så är en som är björn och lägger sig och sover mitt i rummet. Och så går de andra 9 runt omkring där tills han vaknar igen. Det är en väldigt rolig lek. Jag har en annan väldigt rolig lek också. Och den går till så att den... Ja, vad heter den då? Den heter Knäcka nötter. Tycker ni om att knäcka nötter? Ja, den går till så att den är 10 personer i ett rum. Och så får en vara nöt. Så får de andra knäcka honom. Det var också en väldigt rolig lek. Men nu har jag inga mer roliga lekar. Tack!